Nu ska jag visa hur man gör en apnäve, men där bara en tråd sticker ut. Man gömmer alltså den andra änden. Slå en 8 i änden, eller bara en vanlig överhandsknop, efter tycke och smak. Så. Och sen gör du precis som vanligt. Nu snabbspolar jag lite här. Okej. Nu ska vi börja spänna den, precis som jag visade förra gången. Kan du skjuta in änden dit så att där den tar stopp liksom så. Och så spänner du åt den. Runt hela. Nu snabbspolar vi lite till. Okej. Nu har vi spänt den lite till. Tricket är här då att den här änden med knuten, den stoppar vi in. Den skjuter vi in här in i bollen. Ser du, här kommer den ut. Och så spänner vi lite till. Och då gäller det att se till att den där håller sig kvar där. Okej. Så där. Då är det bara den här flärpen som sticker ut. Och man ska ju naturligtvis spänna den lite till här. Det knepiga i det här, det är ju att komma ihåg vart husan man hade starten någonstans. Vilken ände som var där knopen var. Och det här har jag ägnat några timmar åt i mitt liv att reda ut vart husan allting börjar någonstans. Där är den, ser ni. Så kan man göra. Så kan man naturligtvis nästa steg då, det är att ha gjort en stopp 8 här också. Som du låter gå tillbaka in hit och som du gömmer in där också. Och det kan kanske man kan göra efter att man har spänt en eller två gånger. Så kan man stoppa in den där. Också ett trick att tänka ut hur långt rep man behöver för att det ska bli. Man vill inte kanske att den här ska vara jättelång. Ja, så gör man. Så att ändarna liksom är borta. Men som sagt, den här skulle behöva spännas åt lite. Hem och öva!